Den största biten vi jobbar med är att se till att alla kan vara välkomna. Vi brukar kalla det för en homogen klubb, men i det här fallet att homogen ska vara att gruppen fungerar ihop. Det ska inte vara att det är olika personer beroende på vem du är. Du ska bara vara en klubbmedlem. Vi är en fäktklubb som tränar efter medeltida manual och manuskript. Så vi tar böckerna som skrevs från medeltiden och liknande utrustning som svärd och liknande. Så försöker vi återskapa hur man använder dem på den tiden. I träning så börjar det redan från när man kommer in i lokalen. Det ska finnas möjlighet för personer att hitta ett omklädningsrum till exempel som funkar för vad man själv vill ha och man själv är bekväm med. Vi har också kvinnor, HBTQ+-grupp, som organiserar specifika träningar och tillfällen lite då och då under terminen. Jag skulle säga att det viktigaste är nog det öppna sinnet. Det genomsyrar liksom allting i hela klubben. Att det handlar inte om att man är utpekad för att man är tjej eller för att man är HBTQ-person eller för att man är från ett annat land eller så. Utan det är liksom någonting som förekommer som någonting helt normalt. Det är en öppenhet skulle jag säga som gör att jag känner mig välkommen. Jag är icke-binär, jag använder hen som pronomen. Kan vi börja där liksom så här. Så egenskap transperson så är det också liksom så här någonting som jag ändå vill liksom låta fokusera på liksom och så här jobba med. Frågar man eller någon påpekar liksom så här, det här är mitt pronomen, då ska ju det respekteras liksom. Vi började med en inställning om att vi ville växa som klubb och att vi ville vara välkomna för alla. Och då hittade vi personerna inom klubben som var villiga att jobba med det. För om man hittar någon som är entusiastisk för hela grejen, då blir det mer naturligt. Och bjud även in personer som har behov i din styrelse, i din beslutande författande process. Och resten löser sig själv ganska väl så länge man är öppen och lyssnar. Kampsporten är ju generellt liksom ganska macho. Och idrotten har liksom en tendens att locka en viss demografi av personer. Och där tror jag att man med historisk effektskola är väldigt viktig. I egenskap av kampsport som är inkluderande oavsett kön. Att ha en kampsport som liksom vänder sig till nördarna, till den demografi som kanske normalt inte håller på med idrott. Det tror jag är jätteviktigt för liksom Malmö i allmänhet men också Sverige i stort. Jag har haft en par klubbmedlemmar som har sagt att det känns bra att veta om att man är del någonting som gör världen bättre. Med att man är del i den här klubben. Och det värmer något så fruktansvärt och ger väldigt mycket energi att fortsätta jobba.